viene Sandra! Come viene! Bro! Kom igjen! Så ja. Gills det som är fel? Det första ja. Ja, det första men inte det andra. Bra. Kom igen Sandra! Så ja. Det finnar över. Hoppas att det inte blir något stopper. Det är så mycket spräng då. Ja. Kom igen Sandra. Kom igen Sandra. Kom igen. Så fint. Det är så jävla lilla.